Tack, fru talman. Ja, jag skulle kunna instämma i princip i allt som Robert Hanna står här och säger. Men dubbelmoral är väl ordet som jag fastnar på i hans anförande. Dubbelmoral för mig är när man står uppe i talarstolen och genom att artikulera hårt och genom att lägga betoning på orden får det att låta som att vi är minsann riktigt ordentligt emot det här med barnäktenskap och vi vill gå längre än någon annan. Och sen har man lagt en reservation där man vill göra undantag från lagen, där man helt enkelt vill luckra upp lagen. För mig blir det jättemärkligt. Jag skulle ju hellre sett att man hade i så fall lagt en reservation där man ville gå längre. Men det är ju inte det som Liberalerna gör, utan tvärtom. Reservationen säger ju att man kan ju inte gå riktigt så långt så att man upphäver liksom alla barnäktenskap. För om man var 21, tror jag det, så borde man själv då få bli kallad till någon form av möte och bestämma själv. Inte ens det. Man skulle ju till och med själv veta hur det fungerar i Sverige för att upphäva sitt barnäktenskap. Så att då ska man själv ta ställning till det här. Man ska alltså själv som ny i Sverige förstå att det man blivit utsatt för är fel. Man ska också förstå hur de svenska myndigheterna fungerar. Man ska klara av att vända sig till de svenska myndigheterna och därigenom begära skilsmässa. Alltså det är inte lite Liberalerna kräver av den stackaren som råkat fylla 21 år. Samtidigt som man säger att om du är 20 så är det däremot annat som gäller. Jag förstår inte det här riktigt faktiskt. Jag skulle gärna ha ett förtydligande. Men jag tror att ordet för dagen är nog dubbelmoral. Tack. Tack, och då går ordet till Robert Hanna, Liberalerna. Varsågod. Ja, Mikael Andersson, jag tror en sak du ska hålla dig väldigt borta från. Du kan inte komma hit och berätta för mig om hedersrelaterat våld och förtryck. Jag känner det rakt in i mitt eget skinn. Jag vet vad det betyder. Jag har vuxit upp med det. Jag hatar det mer än någonting annat som finns i hela världen. Det är hela anledningen till att jag sitter i Sveriges riksdag. Så du kan inte komma hit och berätta för mig hur det står till eller använda ord som dubbelmoral. Hela min politiska gärning handlar om den här frågan. För det andra så tycker jag det är lite intressant. För Sverigedemokraterna så är det ju så att 16-åriga människor från Afghanistan, de är ju vuxna i eran värld och ska behandlas som vuxna. Men 21-åringar, de ska inte behandlas som vuxna trots att de har rättskapacitet, trots att de kan skydda sig själva, trots att de har rättigheter som vuxna. Liberalernas lagförslag som vi lägger fram, den lägger vi fram för att den helt enkelt är bäst. Den betyder i slutändan ändå att man kan annullera ett äktenskap om den har ingått som under tiden när man var omyndig. Den betyder ju också att man har samhällets stöd. Vi går också tillsammans med Kristdemokraterna fram en myndighet som ska hjälpa de här ungdomarna. Men de är vuxna och måste kunna ta ett vuxet beslut själva med hjälp av de svenska myndigheterna. Men ni vill inte ens ha den där myndigheten. Så det förstår jag, fattar ju inte ens retoriken. Ni vill att de ska hjälpa dem, men ni ska inte ha någon myndighet som hjälper dem heller. Så det blir lite konstigt och så när man argumenterar på det sättet. Så är det. Tack. Tack för det. Och då går ordet till Mikael Eskil Andersson, Sverigedemokraterna. Och jag vill bara påminna om att vi inte duar varandra i talarstolen utan talar via talmannen och använder för- och efternamn. Tack. Tack, fru talman. Ja, jag vet inte om Robert Hanna nyligen kommit in i kammaren så att han missat det replikskifte jag nyligen hade med Kristdemokraternas representant. Där jag ganska tydligt gjorde klart att jag mycket väl kan tänka mig en myndighet eller att man utser en av de myndigheter som vi har snarare eftersom det är väldigt få fall. Det däremot ser jag liksom inte som att det skulle vara avgörande på något sätt. Jag är ju emot att man överhuvudtaget bygger upp och anpassar vårt svenska system till att passa för barnäktenskap. Och påståendet om att vi skulle behandla 16-åringar som vuxna, det är ju precis tvärtom. Det är ju Liberalerna som inte vill söka upp 16- och 17-åringar som är gifta i Sverige. Som vi vill i vår reservation och som vi har varit väldigt tydliga med att denna lagen missar. Den söker inte upp de människor som faktiskt redan är gifta i Sverige. Det finns dessutom betydligt yngre enligt de rapporter som vi har fått se. Intressant också är att Liberalerna alltid har en förmåga att säga en sak och göra en annan. Det är ett konsekvent återkommande mönster kan jag tycka. Och det spelar ingen roll om det handlar om att välja statsminister eller om det handlar om barnäktenskap. Det är precis samma tanke.
Robert Hanna brukar väldigt ofta referera till Nyamko Sabuni. Jag tycker att Robert Hanna ska ta och lyssna på vad Nyamko Sabuni säger också då. Hela vägen. Nyamko Sabuni var det som skrev någon debattartikel ganska nyligen där det stod att man skulle tala med SD. Det är också någonting som Robert Hanna tänker ta till sig. Tack. Tack. Och då går ordet till Robert Hanna, Liberalerna, för slutreplik. Varsågod. Ja, fru talman. Det är svårt att säga någonting till Mikael Eskilandersson. Det är ganska mycket svammel. För han vill ha myndigheten, men han vill inte stå bakom myndigheten som ska hjälpa de här ungdomarna. Det känns ju lite konstigt faktiskt att stå här och argumentera för det. Och sen är det ju ändå så att den här flickan Marcia, den där får komma till Sverige med er politik. Och ni vill ju inte ha någon politik för att skydda barn som är i barnäktenskap. Det säger du själv här i talarstolen. Det blir ju väldigt konstigt att säga att man ska bygga upp ett system för det systemet är till för från Liberalernas sida att skydda de här ungdomarna, att hjälpa de här ungdomarna bort från barnäktenskapen. Men det säger ju ni nej till. Så att jag förstår inte varför ni tycker att det är så konstigt att ha den här myndigheten, för då får man ju inte den hjälpen som ni efterfrågar. Så. Och jag hörde ditt replikskifte. Och om du då faktiskt lyssna på vad Nyamko Sabuni säger, så tror jag att du kommer bli väldigt tydlig för det. För jag känner henne personligen. Det blev väldigt tydligt för dig att det finns inget parti som hon ogillar så starkt som hon ogillar Sverigedemokraterna. Och jag delar den åsikten. Tack, fru talman. Tack, då var det replikskiftet avslut.